Ja. Du, vi har just da sittet her og pratet om tildelingen av Nobelprisen til Bob Dylan, som var en stor hemmelighet som Sara jo fikk til å holde hemmelig helt til det ble kjent. Og det samme gjelder jo deg, da du ble, det ble kjent at du skulle overta norske landslaget på onsdag. Så, det var ingen som hadde trodd. Jeg skylder ikke på meg. Ja, fast. Altså, hvor opptatt var man av å holde det her hemmelig? Nej, men det är väl, du vet att fotbollen är en liten sevdovärld, det kanske här är också, du vet det bättre än jag, men det är lite känsligt de här processerna, vissa kan ju känna sig förorättade om de inte är nummer ett och sånt där, och jag vet ju att jag inte var nummer ett, men så Norska fotbollsförbundet vill ju då att slutföra en process och ha liksom allting på plats då, och sen är det ju alltid lite roligt att utmana media att man kan kanske hålla någonting för sig själv också, så vi hade ganska roligt timman före på Ullevål. Ja, hur då, vad gjorde, för det blev lanserat på Ullevål stadion? Ja, just det, det blev presenterat. Och hur var den timmen innan? Ja, det började ju lite, det enda egentligen som jag aldrig varit med om tidigare, inte ens när jag var i Nigeria, det var att det var journalister hade vi fått reda på när de kom och hämtade mig på Gardermoen. Så att vi bytte bil faktiskt i en rondell strax före Ullevål. Och så Nils Johansson som hämtade mig, som jag väl var ansvarig tjänsteman kan man säga, jag körde före då, och sen åkte jag i en liten mörktonad bil in förbi i garaget under Ullevål. Vi såg ju bilder från det isländska laget här. Du blev en folkehelt på Island som deras tränare. Och vi kommer aldrig ihåg bilderna från EM. Då du slutet på Island så var det ju, det var ju väldigt viktigt då att du inte skulle gå vidare till ett nytt lag, och du sa nej, det var nog ditt sista lag, och du sa på det sättet att alltså annars måtte det vara något extremt intressant. Och det extremt intressanta, det var alltså Norge. Ja. Du vet väl hur intressant det är med Norge, så att exakt är det ja, jag säger. Ja, precis. Men vi måste förhålla oss alltså till att Norge som fotbollnation går väl så där för tiden. Vi har, vet du, är du klar över, har du kollat rankingen, var Norge ligger? Eller? Ja, ungefär, ja. Hvor da? Jeg tror at det er på drygt 80 någonstans. Drygt 80 någonstans er 84, ja. Ja, det stemmer. Og det er rett. Jeg ville bare kolla at du hengde med. Ja, ja. Og vi, det betyr at vi puster Færøerne i nakken. De har jobbet bra på Færøerne. Ja. Hva tenker du? Jeg bare sitter og skrattar, det er roligt. Men altså? Jo, men... Han innser selv, den kommer aldri gå der. Men... Hva er det? Ja, men da blir jeg bare... Hva er det? Kan du si i en kort mening, hva er det som gjør Norge ekstremt interessant som fotballag? Ja, jeg vet, om jeg bruker å være forsiktig med adjektiv, men det er mulig å citere meg rett. Jeg kan ikke svære på det, men det som er interessant for meg i det her jobbet, det er jo liksom de fotbollsforutsetninger man får, og dessutom så gillar jeg den miljøen som... Nordiskt, om jag kallar det nordiskt ledarskap, och nu tycker jag låter allt för seriös, och även den uppfostran spelare och uttaget idrottsutövare får i Norden tycker jag är ganska bra. Så att, men det viktigaste för mig som tränare, det är att jag får en roll som jag vill ha, att jag får en arbetsmiljö som jag vill ha, och att jag får bestämma själv också. Jag har ju varit i något land där jag kanske inte fick styra, eller i alla fall svårt att få styra det man ville. Island? Ja, där gick det bra, men Nigeria var lite större problem. Vi har nämligen någon, eftersom du ju då sa då du lämnade Island att du inte skulle träna fler lag, så har vi någon, vi har ju någon arge isländske tittare ja, på det här programmet också, som sitter ju där hemma. Hvis du skulle bara kolla, titta i kamera och se och si något till dem, vad skulle du säga si då? Ja, jag tycker inte de ska vara så arga, därför att hela det upplägget så var det tänkt på det sättet att Heimer Hallgrimsson, som jag jobbade ihop med då, han skulle ta över efter mina de här 4 åren, och då tycker jag att jag hade gjort det, och att det kan vara bra att det förändras lite grann efter 4 år. Men jag saknar Island väldigt. Det var en fantastisk upplevelse och resa jag fått vara med om. Jag fick ju till och med 30 röster i presidentvalet, så det är jag ovanligt stolt för. Ja. Och du stilte aldrig?
Nej, jag hade nog inte gjort det ändå. Nu ska vi inte bara överdriva och bli för roliga här. Men jag hade ju fel pass. Så jag kunde inte ställa upp. Okay. Men jag lyckas få 30 röster ändå. Så de är jag väldigt tacksamma för. Tack så hemskt mycket. Vad slags deal har du fått? Har du fått allt betalt på förhand? Eller? Ja, om det hade fungerat på det sättet, då hade man ju haft det bra. Nej, vi har väl fått en överenskommelse som, eftersom jag skriver på ett avtal, så känns det väl ganska okej, tycker jag. Om du vill ha en referensram så kan jag säga att om du jämför med en normal inkomsttagare så tjänar jag bra. Jämför man med dig eller den internationella fotbollsvärlden så tjänar jag antagligen jättedåligt. Men om det går jättebra. Och jag menar ambitionen är högre. Ja. Om det går, får du någon bonus? Får du någon... Jag har vissa möjligheter där, men det är ett problem och det är det att man vet ju inte hur norska kronan utvecklar sig, så det är svårt att svara på den frågan. Det är också ett problem med att de är på 84:e plats. Det är också ett problem. Om man vill ha bonus, kan jag säga. Det är en bit upp. För det är en bit upp till bara att komma till VM. Ser du det som en möjlighet i det hela tatt? Ja, alltså, jag brukar ju försöka få kalla mig själv realist. Och det finns alltid, det är det som är så fascinerande med fotboll, att det finns alltid en realistisk chans att vinna. Jag vet inte, de påstod din stab, jag vet inte om de försöker att sänka dig, men att du inte var så där jättekunnig på fotboll. Inte supervass, men jag vet, jag förstår att det är fjärdeplats. Fotboll är den enda lagidrotten där ett division 3-lag kan slå ett division 1-lag. Det händer inte i andra lagbollsporter. Och därför har man alltid en realistisk chans att vinna. Men utgångsläget är ju ganska tufft. Så att vi ska nog göra riktigt bra för att vi ska möjligtvis komma till en playoff-plats om du vill att jag ska vara lite allvarlig. Är det rätt om jag då, som inte kan så mycket har förstått rätt, att du då må vinna alla utom en match fram till då? Jag tycker att du visar stora fotbollskunskaper med den slutsatsen. Är du fotbollsman? Jag har spelat mycket fotboll i mitt liv i alla fall. Nu följer jag inte så mycket med, men jag är väldigt optimistisk då. Jag är ju norrman, så jag gläder mig väldigt. Du, det två, alltså det är lite roligt för jag sitter nu alltså med en man som har varit kåret till Sveriges bästa manliga komiker, Sveriges roligaste man. Ja. Och en som har varit kåret till Sveriges tråkigaste man. Ja. Faktiskt. Det är jag väldigt stolt över. Att Henrik, för han är ganska rolig tycker och jag. Och han är ganska tråkig. Så stämmer bra. Det är bra. Jag har lärt mig det av dina kollegor i tv att det är bra med motsatser i tv för det skapar dynamik, säger jag. Massa dynamik här. Ja. Ja, jag är lite stolt över den utnämningen faktiskt. Den har jag haft mycket nytta av. Men sen vinner han ju längden. Alltså jag älskar Lars Lagerberg. Och jag bara är så kär. Nej, men alla förbundskapitän står där i sina italienska kostymer och röker och slipsar stora som handbollsmål. Och så sitter du i din prassliga overall liksom så här. Det ser ut som du ska till återvinningscentralen. Du bara stannar lite så här. Som en väska med gamla petflaskor. Så där. Och det är så jävla skönt. Det är så motstånd till allt det där. Jag tycker det är fantastiskt. Och du får aldrig ändra det där. Det är som en nationalklod. Jag är väldigt stolt över det. Jag funderar på om jag ska be dem att sy upp en riktigt snygg joggedress. Joggedress, ja. Ja, så den inte ser så återvinningsmässig ut som liksom. Men det är ett bekvämt plagg när du går i svettiga omklädningsrum. Jag har lite svårt att förstå det. Att man, jag får väl se. Om vi kvalificerar oss till VM kanske jag tar på mig smokingen. Kanske, sa jag. Så ser det inte som ett löfte. Sara har en skitsutkänning du kan låna. Det vore ju helt fantastiskt. Ja, det låter trevligt. Men det att du faktiskt då går in för landning, Island, sista laget, kommer hem, lite rådgiver här i Sverige för svenska landslaget. Sen så ska du hem till din fru och sälja den här idén om att nej, det var inte slut likväl. Hur gjorde du det? Ja, man kan väl sammanfatta det med att man överskattar sig själv. Vad då? Alltså, tyckte inte det var så farligt? Ja, hon är bra va? Så att jag har support så det är ingen fara. Men hon tycker väl inte jag är smartast i alla situationer. Lars, om du då mot förmodning inte klarar att ta Norge till VM... Hvor personlig tar du det nedlaget?
Alltså, om vi gör dåliga, alltså utgångsläget är ju svårt, men om vi gör dåliga resultat rakt igenom, då betraktar jag ju det som ett misslyckande. Gör vi ganska bra resultat men inte kan nå ikapp de här lagen som ligger för oss, då känner jag mig väl hyfsat nöjd. Men skulle vi göra väldigt dåliga resultat, det skulle jag definitivt inte gå hem och jubla över. Känner du rädsla? Nej, det har jag aldrig gjort. Det är trots allt fotboll, va? Även om det är en viktig del, och det är väl lite grann i underhållningsbranschen utan andra jämförelser, så det inte tycker jag är kaxig. Man får ju ta det för vad det är, va? Och det är trots allt bara ett lag som går direkt vidare och det andra går till playoff, och det måste ju bli några lag som inte lyckas med det helt enkelt. Så att jag har upplevt det en gång, men jag hoppas jag inte behöver uppleva det igen. Lars Lagerbäck, fantastisk att du är här, och fantastisk att du har tagit jobben. Lycka till. Stort tack, det behöver jag. Tack för det.